Du tittar just nu på bara jag och mitt piano. Och du vet vad du ska göra. Välkommen. Veckans artist, det är Merle Haggard. Född 1937 och dog 2016. Och det är en av de riktigt stora countryartisterna. Som ung så var han en värsting. Och vid 20 års ålder så hamnade han på San Quentins fängelse. 1957 var det. Och orsaken var stöld. Och 1959 så uppträdde Johnny Cash på fängelset. Och Merle, han var då åskådare. Och inspirerad till Johnny Cash så började han ägna sig åt countrymusik och började sjunga och spela. Bland hans stora hits så kan jag nämna dem Hungry Eyes, Silver Wings, Okie from Muskogee. Och det är den som jag tänkte jag skulle göra nu. Så varsågoda!